Vi åker direkt därifrån till Österhjälpen och kollar på grejer. Jag hittar en fett fet lusikofta och Elias hittar ett fett äckligt ljus. Sen käkar vi lite tårta och ja, du får äta mackan. Så åkte vi till en outlet som är fet nice. Söndag, kyrka, let's go. Vi ska laga en fet söndagsmiddag också med lite efterrätt för kusinerna och oss allihopa. Det kommer vara så mysigt, här att vi och det var så gott. Och nu är det måndag och jag börjar dagen med en bagel och såklart sya lite, för annars blir det inte en bra dag. Sen så åkte jag vidare till fysioterapeuten för att kolla mitt huvud, för det är lite konstigt. Och så kikade jag in på gymmet och så var jag och kollade på fiskar. Och sen så kollade jag på tv med Elias. Sen så blev det tisdag. Frukost. Nu har jag varit på second hand med Hugo och nu ska jag fika med farmor. Hemma hos henne. Sedan blev det en kvällstur till IKEA med familjen. It is Wednesday, my dudes. Och då klämde jag in ett tandläkarbesök. Fett nice. Lite god carbonara. Eller hur, Elias? Och nu var det dags att prova att flyga högt över molnen. Torsdag. Frukost som alltid och en tur till Göteborg. Nu vet du det, att chilla runt. Och nu blir det bio med familjen. Hos med brorsan och promenad med mamma. Vi såg rådjur. Fika med mamma och lillebror. Chilipojken har hittat mer chili. Och det vore inte en resa hem om vi inte bakar pizza såklart. Sen chillade jag på våran ungdomssamling. Frukost i vanlig ordning. Mums med sylt. Hallon. Och pannkakor. Fick besök inne på rummet och sydde. Sen bakade vi tunnbröd, jag och min mor. Som jag ska ha med mig, eller som jag tog med mig upp. Salam de Sibiu. Fudge kokar vi. Och så självklart gör vi lite pizzabullar. Mums, slöjdsal. Weird. Men nu är det dags. En lördagskväll som denna. Grillen är startad. Alla brännare. Full effekt. Karamelliserad rödlök? Ja. Hembakt bröd? Ja. Pommes? Ja. Kött? Ja. Bacon? Ja. 200 grader? Ja. Hamburgare på grillen? Ja. Rostat bröd? Ja. Allting på början? Ja. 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 Men nu är dagen kommen. Jag ska åka tillbaka till hemmavan. Först blir det bil upp till Stockholm. Vi lyssnar på svamparnas hemliga nätverk. Laddar bilen och äter ris i frutti. Mums. Arlanda. Vi hann med planet trots försvunna glasögon och bortglömd tid. Tjena gänget, nu är vi på Polo
Pendlarplan 270. Vi har två motorer som ska ta oss upp till Hemavan. Ni kan se, om vi kollar ut här, så har vi en fantastisk utsikt av gråa Stockholm. Jag mår bäst när hela Stockholm regnar. Det är Hanna som möter oss i dörren. Och där har vi min skoter.